Kan vi börja med den vanligaste frågan som jag får nu för tiden? Varför säger du att du inte är sponsrad när du inte är det? Det är så här att om man har en blogg eller om man håller på YouTube eller om man skapar innehåll och är sponsrad, då måste man berätta det. Det är inte bara en etisk grej, det är också en svensk marknadsföringslag som säger att du måste berätta om det finns någon som helst utbyte. Om du har fått grejerna, det är ju en form av ersättning, eller om du har fått betalt eller ja. Om du helt enkelt har fått någon form av ersättning för att du tar upp en produkt eller tjänst eller liknande i din film. Det är ju superviktigt. Men ibland, då gör man ju filmer som är så här: folk kommer att tro att den är sponsrad. Jag kommer att få 20 frågor. Är du sponsrad av McDonald's för att du gör det här? Och då tycker jag att det är mycket bättre. Därför att för mig så är det så sjukt viktigt, och jag vet att det låter som en klyscha, men det är så sjukt viktigt att vi kan fortsätta att lita på varandra och ha en ärlig och öppen dialog. Därför att jag tycker någonstans så här att om ni litar på mig så kan jag lita på er, och då blir det här mycket mer givande för alla inblandade. Och då är det lättare att säga så här: nej, den här filmen är inte sponsrad, och då slipper jag en massa kommentarer och frågor under som jag sen måste gå in och svara på i tid och otid. Vilket jag förstås självklart jättegärna gör, eftersom att, men ändå inte. När jag är sponsrad då berättar jag det alltid. Och när det är saker som ni kan tänka att undra om han är sponsrad på den där och inte säger någonting, då tycker jag att det är mycket bättre att säga så att nej, jag är inte sponsrad på den här, jag har köpt den för egna pengar eller liknande. Och då blir det liksom inga konstigheter. Och med det sagt, och ställ jättegärna frågor kring det, för jag tycker det är ett sjukt spännande ämne. Det är jätteviktigt att alla som liksom håller på YouTube som jag gör är väldigt tydliga med det här, och att man som tittare kan lita på det man ser. Och det har blivit mycket, mycket bättre mot vad det var för några år sedan. Men har ni några frågor, skriv en kommentar så ska jag försöka besvara allihopa. Och med det sagt, det är fredag, det är dags för haul. Haul. Ni fattar, mitt uttal är sådär. All right, då ska vi se vad postmannen har tagit med sig den här veckan. Förresten, jag måste bara få pusha för de här igen. Kommer ni ihåg att i en hål utifrån sommarstugan för någon typ någon vecka sedan så testade jag de här vingummina. De kom ifrån webbhallen och skickade över några lådor för att testa. Och jag har ingenting betalt av dem för att ta upp de här. Men jag provade dem och de var så sjukt goda. Och det som var så fett, det var att ni gick in och så köpte ni slut allt. Det var slut i varenda butik, i deras webblager, överallt. Och det var flera som frågade så, men när kommer de in igen? Jag hade ingen aning. Men nu har jag sett att på webbhallen så finns de här igen. Jag tror de kostar 129 spänn för 2 kilo. Det är svensktillverkade vingummi. De innehåller tyvärr palmolja, det är inte jättebra. Men de påminner så otroligt mycket om det gamla Bassets receptet. Och de är sjukt goda. Jag är så himla nöjd med de här. Och jag tänker så här någonstans, gå in och köp slut på dem igen. Det vore kul bara för att se. Jag lägger en länk i beskrivningen under filmen till dem. Och ja, om du beställer dem så skriv en kommentar. Det vore bara liksom kul att visa dem så här vad att ni älskar bra vingummin. Hej, kolla här. Master Chief. Hur cool var inte den? Tusen tack. Jag vill egentligen bara säga tack, men så tänkte jag, varför inte dela med sig av en liten upplevelse också. Det är bara 6 utvalda smakprover i mitt whiskyskåp. Hej! Är det här ens lagligt? Jag har skrivit lite om de olika smakproverna som du viker, om du viker ut detta, men det är nog roligt att testa dem blind. Ben Romash, Koval, Flocky, Mackmyra. Oh, Mackmyra Reserve 1.0, Mackmyra Reserve 2.0. 6 små flaskor med whiskyprover. Det här ska testas i helgen. Tusen tack! Wow, kolla här. Challes kaffe, 100 gram brygg. Guatemala, Flor de Coban. Hur man nu talar. Challes kaffe espresso, Nicaragua. Challes kaffe Aeropress, etiopisk. Jag behövde mer kaffe till helgen. Det här är ju grymt. Tusen tack du som har skickat det här. Har du en brev? Nej. Om det är så att du har någonting som du vill att jag ska kolla på och testa eller så skriver jag ut min hemadress i beskrivningen här under filmen. Se till att märka kuverten med avsändaren. Det är superviktigt. Tusen tack. Här har jag också fått ett gäng vackpåsar, alltså påsar till min vakuummaskin. Utan en kille som inte hade någon nytta av den. Det här är grymt bra, besparar ju mig pengar. Tusen tack. Hey, brother. Brothers, A Tale of Two Sons. Det här är ju svensk tillverkat spel till PlayStation 4. Det har inte jag testat. Hej, mitt namn är Alexander. Jag är ägare av Purpline, en liten firma som säljer videospel och tillbehör via Tradera. Jag har under din tid följt din kanal Matgeek Goes Gaming. Matgeek Goes Gaming är min gaming-kanal där jag försöker hyfsat regelbundet ladda upp när jag sitter och spelar spel.
Har du däremot inte sett att du testade det hyllade svenska spelet Brothers, A Tale of Two Sons med regi och manus av Josef Fares? Därför tar jag mig friheten att skicka dig ett exemplar av spelet som du kan spela om du vill. Tusen tack Alexander! Jag lägger en länk till Alexanders webbshop på Tradera i beskrivningen under filmen. Vill du gå in och köpa tv-spel? Gå till Alexander. Grillsäsongen börjar nu. Enligt väderleksrapporten blir det sol i helgen. Så fram med grillen och njut av nyheten Newcastle Brown Sauce. Man har plastat in jättenoga. It seems it has exploded. Oh my god. Så bökigt att skicka grejer nu när det är så här varmt. Åh, nej. Okej, men det här är barbecue sås gjord på Newcastle öl. Newcastle Brown Sauce tillverkas av producenten Äkta Rök. Det är de som gör rökt vatten. Och ölet Newcastle Brown Ale. Nej, vad häftigt. Okej, den här finns att köpa på newcastlebrownsauce.se. Jag lägger en länk i beskrivningen under filmen. Jag måste faktiskt beställa mer, för det här är jag sjukt pepp att testa. Men de här har ju exploderat lite under transporten. Jag återkommer med ett test. Öl, barbecue sauce. Ah. Amazon. What? En trådlös kötttermometer. Det här är en present ifrån Texas Barbecue, med de som jag har fått min smoker utav. Det här är ju grymt för att kunna monitorera köttet medan det ligger inne i smoken. Om ni inte har sett när jag röker typ brisket, så gå tillbaka några filmer och kolla. Tusen tack, det här kommer väl till nytta. Det var också några probes i lådan. Jag tyckte väl att det lät lite när jag bara hystade iväg den. Kolla mitt favoritmellanmål, Pausbox. De här är så här schyssta och skickar över lite då och då. Vad har vi i den här då? Så här är Pausbox, har en så här prenumerationstjänst för mellanmålslådor. Och typ ha på kontoret eller ha hemma, det finns massa olika modeller. Jag lägger en länk i beskrivningen under filmen. Buy organic hand cooked chips. Två påsar. Rosmarin och salt. Det här var gott med en öl till det här. Vaniljkakor, mer vaniljkakor. Kolla så här nötmixar i... Som provrör, gud vad fett. Var hittar de allt det här? Det är ju ascoolt. Oh, ett doftljus. Åh, det luktar ju supergott från Klinta. Jag har ju ingen tändare här. Hur fan ska jag få fyr på det här? Oh, Nathalie's lättorkade mango. Hurra för er. Juicy bar, apricot and almond. Den här bars behöver inte alltid vara goda. Den här var god. Det är som torkad juice som man bara blandar med vatten. Den här måste vi testa sen. Mer Nathalie's lättorkade. Älskar Nathalie's grejer. Och en raw bar till. Tack så jättemycket Pausbox. Det här kommer bli grymt att käka när man blir lite sugen på mellanmål. Här bredvid mig. Ja, förklädet förresten. Det här är ett förkläde som jag beställt. Som är i denim. Bomullsdenim. Så det är mjukt men det är ändå stabilt. Och sen så är den här texten broderad på. Ni vet, Fallout-spelens War. War never changes. Här har vi barbecue. Barbecue never changes. Om du vill ha ett sånt här. Så finns det att beställa på min webbshop. Jag lägger en länk, skräll va, till det i beskrivningen under filmen. Där finns också det här. Ett litet enklare förkläde med texten och det här tryckt på, inte broderat. Kostar lite mindre, men det är ett bra grillförkläde ute i köket när man står och kockar. Finns också i webbshoppen att beställa. Nu ska ni få se. Jag får så många frågor kring de kryddor jag använder. Jag har ju förälskat mig i urtekram. Därför att jag tycker att det är så himla bra smaker. Det är ekologiska kryddor. Men framförallt så är det så sjukt bra tryck i dem. Det är liksom, det är ingen meskrydderi här. Så vad jag har gjort är att jag har beställt hem. Det kom en pall med 54 kilo kryddor. Det här är bara en bråkdel utav det. Och sen så sätter jag ihop ett litet startkit. Nu vet de där baskryddorna som man behöver. Visst, det finns alltid någon som säger, men jag skulle behöva det här istället. Och så här. Men det här är liksom de jag tycker är... liksom bra att ha och de är representativa för deras utbud. Och jag lägger upp de startkitten i webbshoppen. Då kan man beställa hem och så får man hem en låda med massvis med olika kryddor. Jag skriver exakt i där vilka det är. Och det är väl ett sätt liksom för mig att kunna få er att testa det som jag testar också. Om ni tyckte det var kul, vill se mer hauls, hur man nu uttalar det, tryck gärna på like. Har ni några bra tips, skriv en kommentar. Och om ni inte redan prenumererar så gör det.